Här står 2 stycken mufflon. Jag har aldrig sett mufflon här. Visste inte ens det fanns. Jag vet inte ens om det är jakttid på dem. Ta fram mobiltelefonen. Fattar inte var de kommer ifrån. Måste nästan kolla mobiltelefonen. Ringa han som har bjudit mig att kolla så det är okej. Jag vet inte om de är lovliga som sagt. Det är ingen jakttid på mufflon. Vi jagas året runt. Så de ska bara vänta svara på sms från markägaren om det är okej. Skulle tro det. Jag har fått svar nu, det är okej att skjuta. Så söker jag ta oss nära. De står i svackar ute på ett fält. Tackert lamm. Precis så 50-70 meter framför oss. Jag vågar inte flytta mig 1 millimeter nästan. Skrämmer vi dem så skrämmer vi baggarna också. Så vi bara avvaktar och ser vad som händer. Jag fick för många år sedan lära mig av en vis jägare att om du inte vet vad du ska göra, gör ingenting alls. Och i detta fallet var det tur att jag hade det rådet i minne. För de djuren som hade kommit ut ganska nära oss, där visade sig att de hade sällskap av en, i mitt tycke, ganska fin bagge. Så den får vi titta lite närmare på. Med tanke på lite mufflon jag har sett så är det jättesvårt att avgöra i 3 baggar. Jag har inte sett hornen på de 2. Jag tycker de ser större ut i kroppen som går ensamma. Så går en baggar uppe med 3 hondjur eller ungdjur. Och jag tycker den ser jäkligt stor ut i hornen. Så jag tror jag får en skottchans. Jag är klar för vilken som. Men de är lite nojiga. Jag tror det är vinden froskan de inte har märkt det nu. De betar sig bortåt. Så de försvinner över ett grön. Ska jag ta mig fram så jag får upp ett skottfält och se vad som händer. Sunnet ner i svackan, kanske in i slöjet. Jag ska försöka ta mig sakta upp i tornet.
Mufflonfåret vi har i Sverige härstammar från populationer från Sardinien och Korsika. Den heter Ovis orientalis musumum på latin och räknas inte av Internationella naturvårdsunionen som en ursprunglig art. Forskning på senare tid visar att de härstammar från populationer kring området från södra Azerbajdzjan och Armenien, Iran och Irak och har kommit till Europa som tamfår för länge sedan. Till Sverige fick vi mufflonfåret på 1930-talet och det hålls idag i hägn på många håll i landet och har också bildat frilevande populationer främst på öar och i viss mån när de har vandrat på isen in på fastlandet. Mufflonen är väldigt stationär och spridningen är därför minimal när de bildar naturliga populationer. Mufflonen tillhör slidhornsdjuret, vilket innebär att de har samma horn hela livet. De lever mellan 15 och 20 år och under den tiden så kan hornen växa så de blir upp mot 85 cm långa. En fullvuxen bagge kan väga runt 50 kilo och tackan är något mindre, runt 35 kilo. I enstaka fall kan även tackor få horn. De lever främst av gräs och örter men kan även beta löv och kvistar om så skulle behövas. Brunsten infaller i oktober-november och tackorna föder normalt 1-2 ungar i april månad. Jag tror baggen som är längst till vänster är den största, men jag vet inte nu. Med min ganska ringa erfarenhet av mufflon så gör jag bedömningen att flocken jag stött på består av en tacka, 2 yngre baggar och 3 lite äldre baggar. Varav baggen som går i mitten av de äldre bedömer jag till vara yngst. Baggen längst till vänster verkar ha lite grövre horn med lite mer utlägg men inte så kurvade som baggen som går till höger i flocken. Han känns av någon anledning i mina ögon som lite äldre. Rätt eller fel, det viktigaste är att man får en minnesvärd jaktupplevelse. Och det är den baggen jag siktar in mig på nu. Följ den längst till höger nu. Och hör jag inget från dig så skjuter jag när jag har läge. Det är den som är längst till vänster nu av baggarna. Nej.
inte vad jag ska säga. Så fruktansvärt oväntad jaktsituation den här morgonen. Det är ju alldeles ett mufflon på denna marken. Jag inser att detta måste ju ha kommit långt ifrån och så. För mig verkligen finns det inget hägn eller sånt där det kan vara rymling härifrån. Men ja, vad säger man? Jakt är fantastiskt. Och även om jag inte ser han falla så är jag ganska övertygad om att den vägen jag sköt på ligger här nere. Då de andra sprang upp här och han var inte med längre. Vi får väl gå ner och titta på dem. Ja, fy fasen. Det är riktigt roligt. Och det är roligt framförallt för att det är så oväntat. Om det är en stor eller en liten, det har jag inte en aning om. Jag tror det är den största av de vi hade i denna flocken i alla fall. Kulan till bra också i utgångshålet här. Man kan inte ha gått mer än 15 meter efter skottet någonting. Så det här blir till att passa och om inte till och med ska bogmontera denna som ett unikt jaktminne. Jag tänkte jag skulle berätta det också här nu, precis innan jag skulle passa den, lite historien bakom det. Jag ringde här och pratade med markägaren och det är så att här har varit en rymling från ett hägn en bit härifrån för över ett år sedan. Så att den hägnägaren har sagt att det är okej att skjuta om vi ser någon mufflon, men har ingen som har sett någon mufflon här någonsin. Så därför har vi inte ens pratat om det nu innan för jag skulle ut och jaga här i morse. Så det är ju historien bakom det hela. Men det gör ju inte det till en mindre intressant jaktupplevelse. Så som jag sa innan här, jag är riktigt glad över denna herren. Ja, nu har jag passat denna här och vi kan säga här på träffen så har ju kulan gjort en väldig skada i överdelen av hjärtat och i lungorna är här rejält söndertrasat. Och tittar vi på djuret så sköt jag ju något snett bakifrån så kulan har gått in precis bakom bogen, gått diagonalt genom bröstkorgen och ut genom bogen. Så det ena benet är helt sönderslaget. Och nu såg jag inte när den föll, men så som jag bedömer den stod när jag sköt kontra där vi hittade den så har den gått någonstans 10, 15, kanske 20 meter. Så riktigt bra jobb av kularna. Detta var en film som tidigare varit utgiven på DVD. Vi har bestämt att vi ska släppa alla våra tidigare filmer här på YouTube. Och gillar du denna så hoppas jag att du även gillar de andra. Här kommer du se några miniatyrer som leder dig direkt till några av de andra filmerna vi redan har släppt.